Tja mina vänner, välkomna tillbaka till en ny video. Och idag tänkte jag snacka om hur man blir av med vätska. Jag har fått en hel del frågor på sistone. Det är många som ställer mig frågan, hur blir du av med vätska? Jag hade en plåtning i London för inte så länge sedan. Och inför den plåtningen så ville jag bli av med en hel del vätska. Jag tappade ungefär 3 kilo i bara vätska på ungefär en vecka. Jag tänkte dela med mig av 3 enkla steg hur jag gjorde det här och hur ni effektivt kan bli av med vätska. För vi alla vaknar upp ibland och känner oss lite plöfsiga i ansiktet, lite svullna kring magen. Oftast beror det inte på att vi har gått upp i vikt över natten. Oftast beror det enbart på att kroppen håller i en massa överflödig vätska. Och hur blir man av med den här överflödiga vätskan? Jag tänkte dela med mig av 3 effektiva steg på hur man blir av med vätskan. Steg 1. Drick mer vatten. För att bli av med vätska måste vi få i oss mer vätska. Det låter inte så rimligt. Man tänker så här, hur kan jag bli av med vätska genom att dricka mer vatten? Men när ni dricker vatten blir ni av med sodium och alla överflödiga ämnen som ni har i kroppen, som kroppen håller i. Det är rekommenderat att man dricker 8 glas om dagen. Men jag slår vad om att de flesta inte ens dricker 4 glas om dagen. Jag dricker själv 3-4 liter vatten om dagen. Och det kan tyckas som det är väldigt mycket. Men sen tränar jag varje dag, jag bastar varje dag, jag blir av med väldigt mycket vätska. Så jag måste ersätta den vätska jag blir av med mycket vatten. Så jag dricker 3-4 liter om dagen. Ni behöver inte göra det, men jag rekommenderar att ni dricker 2 liter vatten om dagen. Steg nummer 2. Träna mer. Ni behöver inte träna varje dag. Men att fysiskt röra på sig. Vare sig man styrketränar eller kör cardio. Utöva någon sport betyder att man svettas. Och när man svettas blir man av med överflödig vätska. Jag rekommenderar att man drar till gymmet 3 gånger i veckan åtminstone. En halvtimme, 40 minuter räcker. Och jag har märkt att det effektivaste sättet att bli av med vätska på för min del är cardio. Att hoppa på bandet i en halvtimme, 40 minuter, cross trainer eller en spinningcykel. Det gör susen och man börjar svettas väldigt mycket och all överflödig vätska går ut ur kroppen. Men det är även viktigt att man dricker mycket vatten under tiden man tränar. Så punkt 1 och punkt 2 hör ihop på sätt och vis. Den sista punkten och det kanske viktigaste, det är salt. Dra ner på saltet. Vi har alltid blivit tillsagda att salta väldigt mycket. Om det är varmt ute ska vi salta. Om vi är trötta beror det på att vi inte fått i oss tillräckligt med salt. Oftast är det bara myter. För sanningen är den att vi får i oss tillräckligt mycket med salt i maten vi redan käkar. Vi får i oss precis den dagliga dosen av salt som vi behöver i kosten vi äter. Så att bara salta ännu mer på den maten bidrar till att vi drar åt ännu mer vätska. För att salt binder vätska. Så det är 3 effektiva sätt. Drick mer vatten. Träna mer. Det vill säga svettas. Och skär ner på saltet. Prova de här 3 stegen och jag lovar att ni kommer märka en stor skillnad. Tack för att ni kollade på det här klippet mina vänner. Tummen upp om ni vill se fler sådana här klipp. Det är bara till att droppa en kommentar om det är någonting ni undrar över. Så tar jag upp det ämnet och pratar om det i en sån här video igen. Glöm inte att subscriba genom att trycka här. Och glöm inte det allra viktigaste mina vänner. Det är att ni är bäst. Peace.